skulle jag vilja att vi välkomnar upp mina gäster. Frida Månsen som är digital utvecklingsledare. Agneta Wistrand som jobbar på Skolfederation som federationsutvecklare. Cecilia Johansson som är högstadielärare i svenska och samhällskunskap i Sollentuna kommun. Och Johan Andersson som är lärare i svenska i Forshaga. Välkomna! Ni får slå och ställa er där borta. Är inte det här den liksom, är det inte så här vi vill att internet ska vara även i skolan liksom? Alltså på riktigt, att de ska få prata om hur det är att använda molntjänster i skolan. Nu har vi liksom ägnat hela dagen åt ett så enormt teoretiskt öververk där vi liksom har pratat om hur det ska vara och inte ska vara. Och så tänkte jag, jag måste ju få verkligheten in här också. För det är ju kanske inte alltid att verkligheten och det som är önskvärt stämmer överens. Men den här filmen, den tycker jag är spännande. Därför att den skulle också kunna illustrera den perfekta lärplattformen till exempel. Hur tänker ni kring det, Cecilia? Bara sådär. Ja, bara sådär. Ja, men så har jag tänkt mig. Som Kina. Nej, men det är ju så att med lärplattformarna så får vi också en väldig kontroll över våra elever. Jag tänker på det. Alltså, vi står ju här för att prata pedagogik. Det har pratats jättemycket andra intressanta saker här, men kanske inte så mycket just lärande pedagogik. Och det är någonting som jag noterat att jag får. Jag älskar ju att ha den här kontrollen över mina elever. Jag skulle ju kunna gå in nu på min mobil och kolla om de gör sin Google Drive-övning som de har i läxa, som de ska göra när jag står här och pratar. Men visst, det är ju, vi ser ju allt de gör och föräldrarna ser allt de gör också. Vad medför det då? Gör de mer eller gör de mindre? Gör de bättre? Gör de sämre? Jag förstår att du känner att du får lite mer kontroll. Men vad är effekten på skolarbetet? Alltså det vet vi inte. Eller hur? Det har inte funnits så länge. Vi får se. Man får bättre kontroll. Men det styr ju också typen av uppgifter vi gör till exempel. Det blir väldigt mycket skrivuppgifter kanske. Och så. Så att, nej, jag vet faktiskt inte. Vad säger du, Johan? Jag tänker nog att det begränsar väldigt mycket att man låser det till en plattform. Jag gillar den här mångfalden av det som finns på nätet, att man kan ha olika och eleverna kan välja fritt och bestämma vad som passar dem bäst själva. Men man tappar ju kontrollen. Absolut. Man tappar kontrollen. Ja. Men du känner, tappar du också? För det, en sak som man pratar om i utbildningssammanhang, det är ju det här data, inte datamining pratar man ju inte om där, men att man ska kunna använda datan för att göra, vad heter det, analyser på barnens lärande och hur de lär och när de lär och vilka uppgifter som fungerar och så. Är det inte något sånt, saknar inte den möjligheten då, att du skulle kunna använda den här datan för att faktiskt utreda hur barnen eller dina ungdomar lär sig på bästa sätt? Det tycker jag man har i vissa plattformar. De använder man ju till exempel, som vi använder i Google väldigt mycket. Där kan man ju följa processen väldigt mycket. Men ibland så är det ju kanske slutprodukter man ser först. Och man vet inte hur processen har sett ut. Men jag tror att man får se det som att ibland får eleven jobba själv utan att jag har insyn i allting. Och ibland så följer jag hela processen. Så att man måste nog våga släppa den där kontrollen lite, tror jag. Mm. Det är ju lite läskigt också. Alltså, vi har ju ett yrke som är väldigt hands-on. Vi vill ju vara med våra elever i våra klassrum. Så det känns konstigt att allting skulle gå via någon slags plattform, tycker jag. Ja, det var ett sådär första. Nu ska ni få berätta vilka ni är såklart. De vet ju inte det. Jag vet ju vilka ni är, för jag har ju bjudit in er som mina gäster. Så jag tänkte att ni skulle få liksom ge en liten kort presentation av er själva. Frida, berätta. Vilken är din relation till molntjänster i skolan? Ja, alltså min relation till molntjänster i skolan är att dels har jag jobbat med det själv som lärare sedan 2011 och för mig så har det på många sätt revolutionerat mitt digitala arbete med eleverna. Sen så har jag också ägnat väldigt mycket tid tillsammans med olika personer på kommunal nivå för att vi har jobbat för att få fram ett avtal då som jag har drivit från skolans nivå gentemot kommunen väldigt mycket med pedagogperspektivet
För det som jag tycker att vi har ju pratat mycket juridik idag och de kraven som ställs där. Och skolans digitalisering har ju väldigt mycket varit driven av pedagogik, utav enskilda pedagoger som har drivit den framåt. Och sen så kommer juridiken lite eftersläpande så där och säger, men hallå, så där får ni inte göra och inte så liksom. Och då blir självklart upplevelsen för pedagogerna att, men stoppa inte oss nu, vi är ju på väg framåt liksom. Så att mycket dialogen mellan pedagogerna i skolan och de som sitter då kanske centralt på IT-avdelning, IKT-strateger, informationssäkerhetschefer, hela den delen. Det är liksom min roll. Jag tänker, ja men där, men alltså, nu måste jag fråga igen då. För jag tänker att här sitter det massa med människor som inte har en aning om hur förändrar det molntjänster, ditt arbete, ditt pedagogiska arbete. Och ni, Johan och Cecilia kommer få samma fråga. Agneta, du kommer inte få den frågan. Jag är ledsen. För du jobbar inte med elever. Kan du inte ge oss lite konkreta exempel? Så vi faktiskt får en bild av hur det är. Mm, absolut. Om man ska lägga ett teoretiskt perspektiv på det först. Jag gillar ju det. Jag vill ofta ha en teoretisk botten i det. Så att när man börjar digitalisera, då handlar det ofta väldigt mycket om att man skaffar in verktygen. Och så vet man inte riktigt vad man ska göra. Så börjar man pröva och testa och så vidare. Men att när man får en gemensam plattform att jobba ifrån. Det är då det blir en strukturerad skolutveckling kopplat till digitaliseringen. Så det som molntjänsterna har gjort för de skolor som jag har jobbat på, det är att ge den här gemensamma basen, att det blir naturligt att dela arbeten emellan. Precis som ni var inne på, att man får ett naturligt sätt att följa eleven, att det blir interaktion emellan och att det även tillhandahåller kreativa verktyg att faktiskt producera då inom en sluten ram. Att man inte bara går all bananas ut och liksom publicerar saker överallt, utan att man faktiskt gör det på ett hyfsat kontrollerat sätt. Och för mig så var det en trygghet att veta att vi jobbar inom den här ramen. Så. Mm. Johan, vad är din relation då till det här molnet? Och var börjar det någonstans? Det började ganska långt tillbaka egentligen, men där det tog fart var väl egentligen när jag började publicera elevernas arbeten på nätet. Att man då på något sätt var man tvungen att hitta verktygen utifrån det man ville göra. Så att vi har ju landat i en massa olika, vi har jobbat med Facebook, vi har jobbat med Flickr, vi har jobbat med YouTube, WordPress, Google. Alltså vi har tagit det som har passat bäst för uppgiften och inte, och det var ganska skönt att man inte varit låst till en plattform. Utan man har fått välja plattform utifrån vad man vill göra istället. Så du har inte haft en skolhuvudman som stått så här, åh, vi har inget personuppgift i biträdesavtal här med den här tjänsten och vi har faktiskt ingen koll på vad datan för eleverna hamnar någonstans. Ja, vi har ju Google i grunden, alltså Gafi jobbar ju vi med och sen har vi även Skolsoft på skolan, men sen får man ju, men det är väl en senare fråga hur man hanterar all den här informationen som vi har ju, eleverna är ganska anonyma i det. Hur, men nu kan vara anonym efter den här dagen. Men ja, det är det vi har lärt oss. Vi kan inte vara anonyma. Ja. Men samtidigt har man ändå känt att det viktigaste är att vi kan göra det här som vi vill göra. Och då har man fått titta vägar runt det hela tiden. Och än så länge så står jag här och har jobbet kvar. Mm. Ja, Cecilia då? Ja, alltså att jag fick behålla jobbet, det var ju... Men berätta! Jag har min gamla rektor här, vill ni höra vad jag gjorde det första? Alltså jag kan säga att min ingång har ju, precis som Johans, varit att jobba med digitala medier, WordPress, webbstjärnan väldigt mycket. Men jag började med en bildblogg i en sjua, eller jag bad en elev säga, hörru du som är så bra på att fota och kamera och allt, kan inte du göra en bildblogg där du tar lite kul bilder på eleverna på Skansen och sådär när vi gör utflykter? Jo visst, sa hon, och så gjorde hon det och så döpte hon den till helenelundskolan.com tror jag, eller något sånt där. Vilket innebar att all trafik, alla som googlade på Helenelundskolan för de ville kolla om deras barn skulle börja där eller sådär, hamnade i den här bildbloggen då. På en massa glada sjundeklassare. Min rektor fick ju ta en del där. Men det var ju liksom så pass tidigt så att han var ju ganska så försonande på något sätt. Jag kommer ihåg att han sa, ja men vi måste ändå lösa allting här i skolan. Så blogga på du bara. Men det är klart att den attityden, nu ser ni ju lätt chockade ut, men den attityden har vi ju inte längre, naturligtvis. Men det började ju i den här fantastiska frihetskänslan där vi liksom kunde ge oss ut på internet. Så var det.
Och sen så kommer liksom verkligheten i kapp er, sakta men precis. Säkert, eller den här formella verkligheten. Hur har du märkt det då? Hur har du märkt på rektorn att den kom, den där pul? Jo, ja, men rätt vad det var så var det ju såklart inte okej. Väldigt mycket fler regler kring att publicera bilder på elever. Det gör vi inte längre. Vi har fått en plattform i Sollentuna kommun som är lite mer strukturerad. Vi har GAFE också, Google, som vi har haft jättestor glädje av. Eller jag har haft jättestor glädje av i alla fall. Nu får vi en lite mer, ja, en annan typ av plattform med lite, förmodar jag, bättre säkerhetsregler. Så, alltså, jag kan ju inte det här. Jag använder bara grejerna. Men jag tror att det är ett sätt att strukturera upp. Tror det. Kanske någon från Sollentuna här som vet det. Frida? Men det är ju precis det, för att det är ju det som är pedagogens roll. Ni ska använda grejerna och sen så behöver det ju finnas en kompetens, en struktur runt omkring som ger er den information som ni behöver för att kunna använda på ett vettigt sätt. Och min erfarenhet är att den dialogen ofta brister mellan liksom den praktiska verksamheten och de som fattar besluten, att man inte ser varandras perspektiv, att lärare säger men så här har vi alltid gjort och du kan ju inte komma. När jag kom in som ny digital utvecklingsledare på en skola, då fanns det redan ett etablerat arbete med GAFE som var väl fungerande, och då hade jag ett val, antingen så ska jag då bryta upp det arbetet som de har jobbat fram under flera år eller försöka föra en dialog med de som har makt att fatta beslut så vi kan göra det här på rätt sätt. Det var liksom enda vägen framåt på något sätt. Så det tror jag är en nyckel. Hur lång tid tog den resan då? Liksom, om man nu står där, man har en grupp, en kollegium som jobbar med den här tjänsten som man inte har något avtal med och som ligger egentligen utanför det som man tror kanske är rätt. Man har i alla fall inte kollat. Hur lång var resan? Från det att jag satt igång och driva den processen till att vi hade ett avtal i hamn så tog det 1,5 år. Gjorde det. Mm. Och då var liksom, först var det att övertala skolledningen och sen var det att övertala kommunkontoret, eller hur gick det till? Nej, men skolledningen, de ville ju ha det här, de behövdes ju inte övertalas. De var ju mer sådär att ja, men, kunde komma och fråga efter ett par veckor, har vi det där avtalet nu, Frida? Så, nej, vi har inte avtalet än, det är lite mer saker bakom än så. Så det handlade ju väldigt mycket om att föra dialogen uppåt, där jag då fick höra att nej, men vi har förbjudit alla skolor att använda den här tjänsten, för vi har inte den, vi har en annan tjänst och den finns på alla skolor. Och jag har försökt säga att problemet är att ingen använder den tjänsten som finns, alla använder den tjänsten som ni inte har bestämt att de ska använda. Hur löser vi det? Nej, men det är bara liksom, eller så får du fixa ett avtal. Och det var ju det jag gjort. Ja, då gjorde du det. Men det där tycker jag är intressant, för det där är en sån sak som man återkommer till när man möter i skolkretsar. Ja, men vi har den här lärplattformen som någon har sagt att den är jättebra. Man har köpt upp den på någon sorts upphandling. Men man vill använda något annat. Varför blir det så? Varför ser verkligheten ut så? Eller är det verkligheten? Eller är det bara de här stickproven som jag råkar ramla på? Nej, men det är ju verkligheten. Och det är återigen att det inte finns en tillräckligt tät dialog mellan de som fattar besluten och de som faktiskt använder tjänsterna. Det är det oftast handlar om. Mm. Johan? Ja, och sen vissa saker måste man ju ha en lärplattform till. Alltså, vi har väl en plattform hos oss som vi egentligen bara använder till närvaro och scheman och sådana saker. Sen och allt och det är ingen molntjänst, eller är det också en molntjänst? Ja, det är ju Skolsoft vi använder, ja. Till exempel. Då. Men, så det är också en molntjänst? Ja, det är det. Fast vi jobbar ju inte där. Man kan lägga upp planeringar och så, men det är ju inte där eleverna är. Utan det är ju på Google i så fall, där vi bedriver det pedagogiska arbetet egentligen. På stiftelsen har vi ju ett ganska stort projekt faktiskt. Och det har pågått några år, Agneta. Jag vet inte när Skolfederation startade. Det startade hösten 2012, så det är några år sedan nu. Hösten 2012. Mm. Och då vet ju jag att då har ju den här diskussionen om skolan och tjänster i skolan varit igång ett tag. Men man har börjat hastigt och lustigt komma på att man behöver tänka på integritetsfrågor. Kan inte du berätta lite kort, vad går ert arbete, vad har ert arbete gått ut på? Vad går er tjänst ut på? Mm. Skolfederation är bygger på en standard och det är en infrastruktur. Syftet med Skolfederation är att förenkla för pedagogen och eleven och annan personal som jobbar i skolan för att komma åt de digitala tjänster som man behöver i skolan idag. Det finns ju fantastiska tjänster och en jättestor flora kommer nya hela tiden. Men ska man då logga in i varje tjänst, ha ID och passord för varje tjänst, det är ju inte hållbart.
En pedagog kanske får ägna en halv lektion åt att bara liksom starta upp och få till åtkomsten till de här verktygen för att eleverna har glömt eller skriver fel eller sådär. Och det vet man ju själv, man har ju mängder med passord och identiteter idag att hålla ordning på. Så att skolfederation går ut på att man loggar in en gång i sin hemmaorganisation. Så är man lärare så loggar man in när man kommer till skolan. Det är helt enkelt en WeChat. Nej, det är det faktiskt inte. Jag måste bara fråga. Ja. Nej, det är det faktiskt inte. För att det är en tunn infrastruktur och en standard. Men vi loggar ingenting. Vi har inga som helst användaruppgifter. Vi har ingenting sådant. Utan det är fortfarande mellan den som levererar tjänsten och skolhuvudmannen som den informationen går. Men som sagt, tanken är att man loggar in en gång, antingen man är elev eller någon annan, i sin hemorganisation. Och sedan vidarebefordras den här identiteten med en biljett till de olika tjänster som man har behörighet och ska kunna använda i skolan under dagen. Sen är det klart, man måste logga in någon gång igen, så lämpligt är kanske en gång om dagen eller så när man kommer. Och det behöver inte vara i skolan, det kan vara någon annanstans också, självklart. Så det är liksom en identifikationstjänst som är bara det. Det är det enda ni gör. Ni identifierar att jag har tillgång till de här tjänsterna. Ja, det kan man säga. Det är en infrastruktur för att kunna göra det. Mm. Absolut. Tror ni att det finns ett behov av en sån tjänst i skolan? Vad säger du, Johan? Behöver dina elever en tjänst som gör att de... Du såg lite skeptisk ut. Ja, men jag tror att det beror lite på vilken nivå man är på i skolan. Ah. Jag är på gymnasiet. Jag tycker att det funkar ganska bra, tycker jag. Vi har ju förenklat det ganska mycket för eleverna. Vi har ju till exempel att klassen har gemensam inloggning och så. Det har funkat jättebra. Så vi har liksom ett lösenord för alla. Ni har ett lösenord. Och ni har aldrig haft något problem med att det har kommit på vift? Eller? Man tänker på det här hyppenen där när han pratade om lösenord. Nu pratar vi inte om elevarbeten. Utan det vi har lösenord gemensamt är för framförallt alla filmer vi gör. Mm. Så att de ligger på en YouTube-kanal där eleverna har samma inloggning. Mm. Och det har faktiskt inte försvunnit någonting på alla år. Så att, peppar tar i trä då. Ja, precis. Eller? Ja, men det är en svår balansgång. Om alla eleverna ska ha varsin, då har inte jag tillgång till det på samma sätt. Så att, jag tycker det är en väldigt fördel. Det är en fördel. Ja. Ja, hur gör du, Cecilia? Jag vet inte vad jag ska göra. Alltså, bara det användarvänligt, säger jag. Bara det går snabbt, funkar. Alltså, jag är jättetacksam om allting jag gör med mina elever, att någon kollar att det är säkert och bra, såklart. Att jag slipper tänka på det själv. Och skulle skolfederation kunna fixa det, så vore det väl bra. Men som sagt, det måste funka. Du då, Frida, tror du att det här är en pusselbit som saknas i infrastrukturen? Jag tror absolut att skolfederation behövs, framförallt när man pratar om de lägre åldrarna, lågstadiet. Mm. Man jobbar digitaliserat där, så är ju lösenordshantering ett jättetidskrävande arbete. Men sen är det ju också, jag tänker spontant det du säger, Johan, kring hur vi uppfostrar eleverna att vara på nätet. Det är ju också en digital kompetens som i sig är lika viktig som att vi skapar säkra lösningar. Det handlar ju om att liksom sätta den kompetensen i huvudet på eleverna. Hur hanterar jag det här? Hur hanterar jag ett lösenord? Hur hanterar jag olika tjänster, mina personuppgifter och så vidare? Det är en fråga som jag har. Hur jobbar ni med det då? Liksom att medvetandegöra eleverna kring vad det är för tjänster de använder och hur de fungerar och hur datahanteringen ser ut och identifikation och säkerhet och sådana saker. Johan. Det var mycket på en gång. vi pratar ju ganska mycket om sånt, fast jag är absolut ingen expert på det här, utan jag lär mig tillsammans med eleverna, tycker jag. Men det vi pratar mycket om, det är ju det här som du pratar mycket om, det här med integriteten, att man, hur man är mot varandra på nätet mycket, att man ska vara medveten om vad man lägger ut, hur man publicerar sig helt enkelt, så att man gör ett avtryck i det man publicerar. Mm. Så att... Hur har ni resonerat kring det här med att städa och rätten att bli bortglömd och få ta bort saker och sådana saker? Hur jobbar ni med det? Vi tar bort saker. Du tar bort. Jag tycker jag har lärt mig det med åren faktiskt. Att jag har ett ansvar att göra det. Även fast jag älskar de här grejerna själv som eleverna gör, så försöker jag städa. Men jag tänkte också på vad Johan sa där med
nätmobbning och just det här med säkerhet, att vi har ju såna konkreta problem också. Det här integritetsproblemet är ju lite diffust för oss. Alltså, vi får ju inte så många klagomål. Det är inte, elever klagar inte. Oj, nu är en bild ute på mig här. Hjälp. Så. Vi får liksom inte den feedbacken. Men däremot så brottas vi hela tiden med kränkningar på nätet och så. Det är ju där vi är på något vis. I vardagen. Mm. Frida, hur har du jobbat med det? Med att öka medvetenheten hos lärare och pedagoger kring hur tjänsterna fungerar? Nej, men jag har jobbat för att det ska ingå i den vanliga undervisningen. Att om vi till exempel arbetar med att vi ska producera någonting, så jobbar vi samtidigt med kompetens kring hur delar vi med oss av det. Så att ett skapande av någonting, så ingår det i själva undervisningen. Att ja, men då pratar vi även om när vi delar med oss av det här, vad behöver vi då göra och kunna och så vidare. Så att den digitala kompetensen ska löpa som en röd tråd genom egentligen allt som vi gör om vi är en digital skola. Mm. Ja. Ni kanske har några, ni har inga frågor så. Ni kanske har funderingar på den här dagen. Är det någonting som ni har studsat på under den här dagen? Som ni verkligen känner så, åh, det där visste inte jag, det där var jobbigt. Jag har inget lösenord till min mobil och e-posten till min kommun ligger där. Kan jag säga. Jag ska också hem och byta lösenord. Frida? Nej, men det är ju lätt att se hur mycket som skulle liksom, hur mycket ansvar som skulle lyftas från pedagogernas liksom axlar. Jag satt med min för detta kollega där som liksom sjönk ihop i stolen och sa, jag ska sluta undervisa, det är så mycket man ska tänka på. Om det fanns goda rutiner för det här liksom. Jag ryser själv när jag tänker på den tidiga digitaliseringen när jag var ansvarig för en Google-domän liksom, och det här liksom att rensa och ta bort personuppgifter och hela den delen, det är ju helt ohållbart. Vi måste ju ha strukturer för det som fungerar. Ja, men hur bygger man det då? Är liksom Skolfederationen ett verktyg i det arbetet? Det vill säga att de sitter där på ett nätverk och kan stödja det arbetet. Eller vem ska man gå till i förhållande till det, tror du? Skolfederation, vill ni ta på er det här? det här är ju typiskt en fråga som... vi får många frågor som landar i Skolfederation, fast det har ingenting med federationen att göra. Men det handlar om digitaliseringen i skolan, så att säga. Så att när vi får tillräckligt mycket frågor kring, eller mycket intresse kring just den frågan, så kanske det är någonting som vi sätter igång och jobbar med, drar igång så att säga. Men jag hade en tanke kring det här med just att rensa och sådär. Jobbar man federativt så flyttar man det här, ni vet, när man startar upp inför terminen, man lägger upp ny klass som ska använda ett verktyg och man ska använda en viss tjänst, och då får man säga till, det är de här eleverna som ska ha den här tjänsten. Jobbar man federativt istället så är det man själv som användarorganisation som har identiteterna, så att säga. Du lämnar aldrig ut dem, utan det är du själv som sitter på dem och underhåller dem. Det kan ju verkligen vara en hjälp i det här att rensa och hålla koll på sina användare. För det lägger nämligen på administrationen, precis som man lägger upp klasslistor och sådana saker då. Mm. Ja. Precis. Att man, och det är ju där, det är man själv som vet vilka elever man har. Och vad händer när en elev flyttar eller byter klass och så vidare? Då räcker det att man ändrar i sitt eget system. Man behöver inte ändra ute hos alla tjänsteleverantörer, så att säga, de tjänster man köper. Mm. Är det någonting ni under dagen har känt så här att, åh vad skönt att det var så där, att jag trodde det var mycket värre än så, eller? Åh, det här var ju en lättnad att få. Frida? Ja, men jag tror att det var Toresson som pratade kring det, att det är faktiskt både och. Det är inte bara en avig sida, det här med big data och hela den delen. Det finns mycket positivt bakom, men att vi behöver förhålla oss till det. Så det kändes ju skönt i magen så. Sen så lyssnade jag för ett tag sedan på Harald Kjellin, som är professor i datasystemvetenskap, som pratade kring det här med artificiell intelligens. Och han pratade just mycket om att den här personliga integriteten, vi kanske inte kan prata om den på samma sätt längre, utan vi kanske snarare behöver prata om transparens på bägge sidor. Alltså att även jag som lämnar ifrån mig uppgifterna behöver liksom hela tiden kunna ta reda på vad händer med dem. Så vi är på väg in och omdefiniera begreppet. Mm. Johan? Jag tänker väl lite på det som Mikko och Hyppen pratade om, det här med att vi jobbar mycket med mobila enheter, mobiler och lärplattor. Och det är att säkerheten är lite bättre där, men att man kanske måste jobba ännu mer med integriteten. Mm. Så att, och det upplever jag också, att det är ganska lite krångel med de enheterna. Alltså,
Användarvänligt, användarvänligt och enkelt. Och det är skönt att det är säkert också. Men precis. Det, som sagt, integriteten får man att jobba mer med. Ja. Cecilia? Ja, jag tänkte på den här listan som Pamela hade på hur mycket ungdomarna är ute på nätet och alla de här olika sociala nätverk och Facebook och Instagram och Snapchat och allting de faktiskt använder timmevis om dagen. Och lite grann så krockar ju det med den här integritetsdiskussionen som vi har, för de är verkligen redan där ute. Men samtidigt känns det så skönt då, tycker jag, att skolan nu på allvar börjar ta tag i de här strukturfrågorna som Frida pratar om. Att det inte är mitt ansvar längre och att skolan ändå kan bli någon slags fredad zon. Mm, för ni ska kunna göra ert arbete och utveckla elevers lärande. Frida? Ja. Ja, jag tänker ändå att som lärare har man ju också ett ansvar någonstans, för att man behöver också kunna överföra kunskaperna till eleverna. För när de lämnar skolan så behöver de ha med sig den kunskapen. Men det ska inte vara upp till läraren att liksom fatta besluten och sätta de strukturerna. Att det ska finnas någonting att förhålla sig till. Så jag tänker. Agneta, är det något som du känns, vad skönt att det var så ändå? Nej, jag har ju inte varit med tyvärr under dagen, för vi har haft ett annat federationsspår som jag har varit med på. Men jag tänkte kring det här vi började prata om och filmen och så där, det sätter ju igång mycket och det här plattformen, vi vet vad eleverna gör och så. Med det så kommer ju faktiskt ett stort ansvar och det kräver att man hittar informationsvägar och är transparent. Och jag tror att det ställer stora krav på ett nya arbetssätt helt enkelt i skolan. Mm. Och det är viktigt att alla är medvetna om det. Det tror jag också. Men där tror jag att det är en stor förändring. Och det, väl där, det, var väl, det har vi fått höra hela tiden, ända från Marcus Bylund, i alla fall i den här salen, att det är liksom mycket som behövs göras. Ja. Nu ska jag öppna för publiken om ni har frågor till panelen om deras användning av molntjänster. Eller om ni tycker att... Ni väntar på snö då. Skulle man kunna använda Snapchat som ett forum för att möta elever där de befinner sig? Johan, skulle du kunna tänka dig att jobba med Snapchat som verktyg? Mycket kan jag tänka mig, men jag tror att det handlar väl mycket om att man måste fånga eleverna, tycker jag. Att jag har absolut inga problem med att de har mobiltelefoner, men jag vill vara den som äger undervisningen så att de jobbar med det jag vill. Ja, och där känner du att Snapchat... Alltså det är ju lite spännande. Ja. Kan inte du berätta lite kort? Alltså du har jobbat på en... Nu jobbar du med SFI, va? Visst ja, gör det? Språkintroduktion. Språkintroduktion. Ja, precis. Men du har ju också jobbat med sportfiskeelever. Ja, precis. Jag tänker Snapchat borde vara kanonbra liksom, för att snabbt slänga iväg en bild på en fisk eller så. Det är säkert jättebra. Det gör de säkert också. Jag är inte säker på det. Men det är inte för lärande. Jag har inte hittat det riktigt. Men har ni tips så får ni gärna... Det är bara att ni... Cecilia då, skulle du kunna tänka dig... Alltså jag har ju undvikit Facebook och Instagram och de här kommersiella kanalerna lite grann faktiskt. Internet tycker jag väldigt mycket om, men jag är lite försiktig faktiskt. Jag känner mig lite osäker på det. Frida då, har du några idéer på hur man skulle kunna använda till exempel Snapchat? Ja, alltså det är klart att man gör ju för att man testar och provar sig fram, och man gör det med en nypa sund förnuft. Men man måste ju alltid ha med sig tillgänglighetsperspektivet, att ha alla elever tillgång till den tjänsten som jag vill att de ska använda. Mm. Så. Mm. Fler frågor? För annars tänkte jag kasta ner er där i publiken och så ska jag avsluta och säga några saker som jag har funderat över när det kommer just till molnet och skolan och